Stargate 155 cleared for takeoff runway 24 straight out, departure approved. Dagens flygning, eller sagt den första flygningen för dagen, kommer bli lite speciell i och med det att den är avsedd att vara lite av en showmanship-flygning snarare än någonting annat. Vi ska också se till att, yep, allt är som det ska. Microsoft Flight Simulator verkar fortfarande dock ha lite sådär små problem med att hantera en track IR, men... trimmar ner nosen lite. Och så börjar vi dra mot Manhattan. Tror jag i alla fall. Jag bara gissar att den där stora ansamlingen byggnader där borta är Manhattan. Yes, då ska vi bara kontakta ATC:n och acknowledge frequency change. Teterboro Tower Stargate 155 frequency change. Ska vi se om det fanns någon annan som vi behövde kontakta där. Och själva uppvisningsflygningen kommer börja när vi börjar närma oss Manhattan. Sådär då. Vi ligger fortfarande på full gas och vi ska se till att ha intrimmat därefter. Vi har valt ett väldigt manöverdugligt plan av en anledning. Och höjden är helt okej. Okay. Så, vi kommer snart passera över Hudsonfloden. Känd från en viss uppvisning av flygmannaskap som fortfarande tjänar att berättas om. Har varit landningsplats. Jag tror till och med vi kommer... Ja, vi är faktiskt väldigt nära för banne med om vi inte har Intrepid här framme. Inte för att jag tror att Microsoft har lyckats göra Intrepid rättvisa, men vi kan ju flyga ner längst med Hudsonfloden så kan vi se om vi kan hitta Intrepid. Jag tror att det är George W-bron där borta. Där har vi en av färjeterminalerna, där en av räddningsfärjorna, eller flera räddningsfärjorna utgick från. Jo då, där nere har vi... inte riktigt Intrepid, eller så är det Intrepid och de helt enkelt bara har misslyckats. Nej, där har vi Intrepid. Det var bara det att Intrepid har blivit en slags terrass istället för vad det där nu är. Alltså, någonstans så får faktiskt Microsoft sköta sig med sina lösningar här. För det är lite fånigt att ett sånt landmärke som USS Intrepid och Concorden precis utanför inte ens modelleras ordentligt. Det är faktiskt väldigt fånigt. Då så. Dags att bryta mot flygsäkerhetslagen och ta oss in i New Yorks vindlande stadsdjungel för lite busflygning. Här kommer inte sluta väl. Det är kul att göra i alla fall. Såja. Det borde leda till några anmälningar. Vi tar höjd. Och där nere har vi en gata som ser ut att passa fint för flygning.
Inte lika lågt den här gången, men det finns träd i vägen. Där har vi en bro. Ni vet vad vi gör med broar, eller hur? Vi har två broar faktiskt, så vi kör en sväng om. Jag inser faktiskt att jag borde ha valt callsign Spider-Man för den här flygningen. Stargate är visserligen ett intressant callsign på sitt sätt, men jag borde verkligen valt callsign Spider-Man. Wee! Och så runt. Två broar klockan 12. De ska vi flyga under. Kanske lite väl lågt där. Vi kan inte ligga hur lågt som helst. De här broarna är faktiskt generellt lätta att flyga under med ett sånt här litet plan. Jag menar, höjden är acceptabel för passage. Så då prövar vi att göra det här då. Lite tajtare sväng. Och så gör vi det igen. Fan vad jag gillar den här kärran. Manöverduglig som få. Det var ett hus som ser ut att ha nästan vält. Här verkar också AI ha misslyckats något, eller så är det reflektionerna som inte riktigt stämmer överens. Det är viktigt att vi har full koll framåt här. Medan vi dyker återigen ner i stadsdjungeln. Ut mot Frihetsgudinnan. Tjena Notgrass, ledsen, jag var lite för fokuserad på flygningen för att kolla chatten. Jag ska försöka göra bättring på den punkten. Så där har vi Frihetsgudinnan och någon annan som verkar vara på sightseeing-tur över henne. Vi ska se om vi inte kan följa efter honom. Kanske rent av... undrar varför jag fick såna frame drops helt plötsligt. Vi får se. Alltså helt galna frame drops, men det kanske är bara att vänta med tanke på att vi precis tvingade simulatorn att plocka in i princip större delen av New York. Ja. Vi går ner på lägre höjd igen och så går vi runt Frihetsgudinnan. Intressant, jag får inte samma frame drops i external mode. Man tycker att det är där frame dropsen borde finnas. Ja. Jag undrar om vi kan landa på bryggan där. Helt omöjligt borde det inte vara, men... jag tror att vi skippar det. Vi tar helt enkelt bara en sista liten titt och sväng över Battery Park.
innan vi svänger tillbaka in i stadslandskapet. För wow, det där var för nära. Då har vi ett annat flygplan där uppe. Vi går upp för identifiering. Hallå där! Yes, vi har några till broar där framme. Verkar inte riktigt som AI har varit snäll mot dem heller för den delen. Verkar inte gå att flyga under dem på samma sätt i alla fall. Vi tar en kort tur genom Central Park. Och sen så överväger vi att landa och flyga till annan ort. Jag ser i alla fall inga gorillor som vi behöver tampas med på Empire State, så det är fördelaktigt. Wow, för nära. Så då är frågan, vart landar vi någonstans? Om vi bara kunde hitta en väg som inte var fylld av träd så skulle jag jättegärna landa på den. Men just nu... Vi kan pröva. Visstligen så ser det ut att vara väldigt mycket träd. Nej, det är för mycket träd på... Vi kommer inte kunna landa där. Men vi kan fortsätta flyga vägen in här. Lägre, lägre, lägre och nästan lite för lätt. Sådär ja. Undan manöver och klart. Där har vi en väg där framme. En fin liten raksträcka som vi kan försöka landa på. Det blir en bra avslutning. Vem har sagt att jag letar efter en flygplats, min gode vän? Vi busflyger. Om vi ska förlora vår cert för... Vad vi precis har gjort över New York så... Oj, här har det tydligen brunnit. Om man ska tro AIN. Alltså, AIN kan ibland visa en riktigt konstiga saker. Fel knapp. Sådär. Lite mer gas. Bra, den där lampan är den där ljudet är faktiskt precis vad jag vill höra just nu. Bromsar. Och vi svänger. Sådär, det gick ju inte helt illa att landa där i alla fall.
Så, då står vi på marken